Hello! Välkomna tillbaka till mig, Forza Horizon 2. Idag hänger vi här i Fast and Furious DLC. För jag tänkte att vi skulle ta och köra färdigt den. Vi har bara typ så här två bilar eller något åt det hållet kvar att ta. Så att det kan vara rätt nice att köra färdigt. Det var så länge sedan vi påbörjade. Så att, det vore rätt kul. Det vi ska göra är att vi har ju de här två bilarna. Och det är ett stycke Bugatti Veyron. Jag vet inte hur vi ska lyckas med det. Liksom Nissan GTR mot en Veyron. Det kan gå. Alltså jag menar, Bugatten är stor som en båt. Så att... Det finns rätt stor risk att det är lätt att köra om den. Och sen här har vi en det är en Challenger, eller Charger, är det Challenger? Och det var väl den som hade i filmen när, vad heter det? När Paul Walker hoppade från bussen och typ så tog tag i spoilern, att det var väldigt galet. Var det för min bil är trasig? Jag har inte krockat den. Ja, jag använder en rewind innan. Det är typ så fortfarande så här dag ett. När man använder en rewind med så här hel bil utan repa eller någonting, så typ så blir den helt uppmuppad och typ så får så 17 000 repor på sig. Det är fett jobbigt. Men vi ska i alla fall köra. Jag hade bara tänkt att drifta rondellen lite. Jag vet inte ifall det kommer gå så bra. Det gör en GTR. Jag kör inte manuell växellåda eller någonting, men det funkade lite halvt. Det vore jättekul att börja köra lite mer så här annorlunda Forza. Vi har kört rätt mycket med bara typ så här vinna race och få så bra varvtid som möjligt och köpa coola bilar. Men det vore kul att typ så här bara ta ut vad jäkla hippiebuss vi har som ligger på lager liksom och bara köra med den, eller typ så här kör vi lite med driftbilar, skaffa en cool så här RX7 eller någonting och bara så här modda upp den och drifta upp den. Det vore jäkligt kul. Det borde vi definitivt göra. Här har vi så här en blå låda, eller blå grej. Vad är det för något? Reward boards. Okej. Okay. Ja, ingen aning om vi fick i belöning, men jag tar det. Vi är 5 utav 20. Man kanske får typ såhär något ascoolt när man får alla 20. Kanske såhär möter såhär Dust 2-bossen eller någonting. Det var häftigt. Vi vill passa på också att tacka er så jättemycket för förra avsnittet. När jag frågade ifall ni fortfarande gillade Forza. Och med typ såhär 700 eller 600 tror jag vi är uppe nu. Likes så verkar ni taggade på det. Ni kunde inte tacka er för förra avsnittet, för jag spelade in båda två samtidigt innan jag åkte till Arlanda och Brighton. Så jag hade inte möjlighet att se hur det gick för avsnittet innan jag spelade in det nästa. Men det var jättegulligt utav er att likea avsnitt så mycket. Så snällt. Men vi börjar väl med Bugattin, tänker jag liksom. Alltså när vi väl kommer förbi det, då har vi bara lätta grejer kvar, okej? Okay? Det är väl inte helt dålig tanke att vi försöker börja med det svåraste. Okej. Så vi kan alltså inte köra den med vår GTN. Alltså jag hade inte bangat på att köra den med GTN, för att vara ärlig. Jag skulle tycka det var nice, men vi kör det med PETA. Det är kanske smartare. Men det är roligare att köra med GTR, tror jag det var. Wow, så regnar det. Härligt. Okej. I accept. Let's do it. Race the speed zone and smash the speed target. Det är 274 vi ska ta oss. Alltså med en PETA, jag är inte orolig för att vara härlig. Vi är redan uppe till 260 nu liksom, så det borde inte vara så svårt. Det gäller bara att vi... Jag hoppas att den inte ligger i, vart är speedzonen, den är framme här, va? Holy moly, det går lite väl snabbt nu. Okej, nu är ni i speedzonen. Nu ska vi hålla 274, va? Det är allt vi behöver göra. Måste komma upp lite. Vi börjar tappa, nej vi är uppe nu. Okej, jag tror vi har den. 307. Åh, vi fick den, nice. You got skills. Så Veyronen vågar inte visa sig riktigt än, utan vi måste få bort all heat off the back of the Veyron. Det funkar, vi får göra det. Jag vet inte vem som kör den, men han är riktigt fegis. Jag vet inte hur man kan vara rädd för polisen när man kör jäkla Veyron. Det är så här, vad ska de göra? Just got some info about where the driver hangs out. It's on your map. Head over there and challenge him one on one. Oh, den är creepy. En mot en med en Veyron. Är det där någonstans han är, eller? Den här röda zonen, antar jag. Okej. Okay. Vi sticker väl hit då. Men alltså jag gillar verkligen den scenen i Tokyo Drift. När de såhär kör, de är uppe på motorvägen. Typ jag tror det är han som kör någonting. Så såhär kör han sin RX7 och bara typ gasar på liksom såhär motorväg. Typ klockan 3 på natten. De bara såhär drar på sig helt plötsligt. Tar uppe typ såhär 250 liksom. Och polisen står där med sin jäkla såhär hårtork liksom. Såhär skannar bilen där som förbi. De bara såhär ser bara såhär 250. De bara bryr sig inte ens. De bara okej, låt honom. Det var såhär, det gick riktigt schysst scen, jag gillar det. Men jag gillar, alltså vad ska man göra liksom, att sitta där såhär 12 år gammal Crown Victoria liksom. Såhär, vad ska vi göra för att flyga förbi då, det är Bugatti Veyron. Det är inte så mycket man kan göra direkt. Häftig scen, jag gillar. Men han skulle i alla fall vara här framme någonstans, Bugatti föran. Alltså vi sticker väl bara dit liksom. Han kanske ser vår P1 och blir taggad på att racea lite, jag hoppas det. Jag saknar vår P1 MSO eller vad den hette. Hette den MSO eller hette den? Jo, den hette, tror den hette MSO. Den var fin. Alltså, ja, den är fin. Den här P1 är också väldigt fin. Men just MSO-varianten. Jag tyckte det var lite häftigt. De hade lyckats väldigt bra med den. Jag har inte kollat upp. Jag måste kolla upp mer vad grejer med MSO är. Jag försökte googla på det för inte så länge sedan. Men jag lyckades inte. Alltså, jag fattar inte. Det är verkligen som McLaren som har gjort det liksom. Men
Jag har fortfarande ingen aning vad grejen med den är. Så vi letade efter Bugatti-förarna framme. Nej, men jag tyckte jag såg någon Veyron. Jag tyckte jag såg en skylt som såg Veyron på. Är det någon Forza-festivalen som borde vara så svårt lite, Maru? Vad tror ni? Hello, Mr. Bugatti. Var är du någonstans? Hello. Okej, här är utanför zonen. Där uppe har vi en gömd bil. Kolla vad det är för något. Det är en sån här challenge, tror jag. Det är Horizon Bucket List. Ooh, men Evo. Jag har sett en banga på den. Men vi gör en Bugatti här. Kolla på kartan. Jag ser någonting här. Där är jag. Här är jag. Kolla. Åh, oh, man hör ljudet. Nej, kom tillbaka hit. Nej, jag sticker. Han sticker. Kom tillbaka hit. This is real simple. Win this race and he'll race for his ride. Okej, så vi har ett race till efter den här som måste vinna. Men vi måste göra den här för att få hans uppmärksamhet, antar jag. Okej, tack för det. Han bara släppte förbi oss. Jag tror inte han gjorde det med flit. Jag bara såg möjligheten, jag bara tog chansen. Jag bara, this is my moment to shine. Så bara tog en och bara gasade ifrån honom. Jag har inte gasat ifrån honom än, men jag misstänker att det är det som kommer ske. Jag hoppas i alla fall det. Hoppas jag att det pratar för tidigt. Här är den här kurvan här framme som jag inte gillar så mycket. Men det löser sig ändå. Nej, det var inte alls den här kurvan. Det är längre ner, det är den kurvan jag inte gillar, just det. Den här kurvan var helt ok. Gud vad vi bara flyger ifrån honom. Kolla! Hej då kompis! Ja, det är så bra! Men jag är fett taggad. Bugatti Veyron, de har ju tillverkat den sista Veyron-modellen. Så att de har ju någon ny modell de ska köra på Bugatti. Jag har ingen aning. Det var någon som hade... Jag läste något rykte om att den här skulle heta så här jättekonstigt. Den skulle heta typ såhär... Bugatti Baguette eller någonting. Alltså inte så, men det lät typ som Baguette. Det var ett jättekonstigt namn som det ryktes om att det skulle ha. Så jag hoppas att de inte tar det, för det lät inte alls fint. Bugatti Veyron liksom. Det är bara så här rullar av tunga. Det är bästa namnet på en tjock båtbil man kan tänka sig liksom. Oops, jag är sorry mopedarna. Åh, jag är så ledsen. Det där var jäkla våra flagg. Nej, jag tog ett par till där. Åh nej, jag missade kurvan. Ja, vi kan köra fram, hoppas jag. Jag vet inte, jag hoppas det går. För jag var lite fokuserad på att köra över mopeder. Så att jag kollade inte på kartan så värst. Jag vet inte ens vart Bugatti-snubben är. Vad hände med honom liksom? Eller henne? Han var borta. Alltså helt borta. Han är inte ens kvar i stan. Han bara såhär tog svansen mellan benen och bara stack hem. Det var typ det som hände. Jag hoppas vi kan komma över till mållinjen bara, för nu kör jag lite konstigt här. Vi tar en skarp högre framme då, det borde funka. Jag gillar att vi har regnet på vår sida så jag bara kunde göra den här kurvan där. Tappade typ anfart, men lätt för. Alltså jag kan inte se Bugatti. Den bara försvann. Great work, man. Now you own that. Nice. Nu är ett race kvar alltså. Now we've got a race for pinks. I've added the location to your map. Vi ska race honom för pinks nu, det är framme. Oh, det är circuit race. Alltså det vore kul. Det vore kul för Slovinen, eller vadå? Han är säkert den top one driver här. Ja, jag vet inte vad han gjorde förra racet på. Han bara försvann. Men nu har vi lurat ut honom med sitt näste. Vi har gjort en tjänst för honom genom att slå speedtargeten så att de inte är ute efter honom polisen längre. Nu gäller det bara att ta hans bil och sticka härifrån så snabbt vi kan. Innan han börjar gråta. Oh, vi kan köra med GTN. Vi kan göra det. Vi kör det. Jag gillar den. Ni ser den vita texten på en av spokesen på följaren också. Alltså den är så snygg den lilla texten. Jag gillar det. Det är massa schyssta detaljer alltså. Vad kul vi kunde köra med GTM, jag tror det är bra. En mot en Veyron, vad kan gå fel liksom? mycket för att vara ärlig. Hoppas vi valde rätt bil för jobbet i alla fall. Det är så galen acceleration på GTM, så jag tror det är bättre. The Bugatti Veyron, that thing just screams speed. Looks like this guy has plenty of dough. After you win his ride, he's gonna need it. Alltså jag förstår inte varför folk säger såhär Bugatti. Alltså det är såhär Bugatti, inte Bugatti. Jäkla ludicrous, vad håller du på med mannen? Typ såhär hälften av andra resten av världen bara säger också såhär Bugatti med såhär B-O-O. Men såhär, det är inget jäkla spöke liksom, försöker inte skrämma upp dig. Jo det gör det kanske för sig, men det är bara såhär bo. Lite riktigt. Nu gäller det bara att vi kommer ifrån den här höger så snabbt som möjligt. Jag är jätteledsen nästa Martin, jag bara krockar sönder. Det var inte med flit, det bara råkar bli så. Det var lite med flit faktiskt, jag bromsade ingenting. Utan jag bara körde på hårt. Hoppas att det lönar sig. Jag kör på här hårt också. Jag använder Bugatti som en krockkudde. Alltså det är min, jag gör det alltid. Jag använder andra bilar som krockkuddar. Det är så jäkla bra. Man vill inte ha några airbags eller någonting. Utan det är bara så här gasa in dem. Kolla vi ju bara flyger det. Oops. Okej. Okay. Det kanske var därför vi flög ifrån dem. För då kommer en kurva framåt. Och jag tänkte mest på sekundens ögonblick. De tänkte lite mer så här framåt tänkande. Och bara så här, det kommer en kurva. Kanske inte borde sätta gasen ner till pedalen eller vad heter. Pedal to the metal. De börjar knappa kapp dock. Det är en kombo på 18 000 här, kolla. Kan vi dra upp den lite mer? Ja, ah, lite personligt bästa, vad trevligt. Det måste vara personligt bästa på vad heter det? Åh, 174 000 Mission Tourist. Ah, men 1 000 ifrån. Men det måste vara, vet du det, next PB på
på Forza, eller vad heter det, Horizon, jag kan inte prata, på Fast and Furious DLC. Vi har ju typ såhär 14 000, 40 000 miljarder eller någonting på vårt... Åh oh shit, kolla, flyger ikapp oss. Det är det här råttan som tar ikapp oss så hårt. Jag vet inte, men det kommer kurva framme. Det är hans bra tips, alltså Ludacris. Han har så bra tips. Jag tror det är råttan. Ja, det var råttan. Jag ville släppa förbi så vi kan köra om den igen. Men gudars vad han körde på. Alltså ni såg, vi flög fram men den bara flög förbi oss ändå. Jag tror att det behöver göra dock är bara komma för Veyronen så är det lugnt. Vi använder råttan som krockade. Tack kompis. Kom igen. Putta honom lite till. Han är den enda hotet här. Eller? Jo, de puttar varandra. Det är bara R8 som är hotet här alltså. Eller? Jo, de andra är jättelångsamma. Kom igen. Jag puttar dig. Ah, nice, vi släppte vi honom. Okej, okay, perfekt, perfekt. Så länge Königseggen är där. Jag ska köra på allting. Så länge Königseggen ligger i fronten så är det okej. Okay. Jag tror vi kan dra förbi honom på rakan slutet. Alltså, ni ser, jag kör sönder allting. Jag vet inte vad som händer. Jag är för van vid såhär GTA-körning. Det är såhär nej, alltså, vad gör jag? Vad gör jag? Jag vet. Jag skäms. Jag skäms jättemycket. Jag bara kör in i absolut allt och alla. Alltså, det är min taktik för att vinna racet. Det är så här, krocka absolut varenda liten sak som går att krocka. Spelar ingen roll ifall det är en väggspelare eller 14 miljoners dyr bil liksom. Nu kommer rakan. Nu kommer rakan, jag får hoppas att GTN räddar mig nu. Det är en Veyron bakom oss. Eller inte Veyron, jag menar jag har en... Nej! Nej, varför kör vi inte förbi den? Nej, Königseggen, vad håller på med? Nej, Königseggen! Königseggen, nej, nej! Nej! Men vi kommer inte förbi den. Jag var hur säker som helst att vi skulle flyga förbi den. No! Königseggen? Okej, okay, vi får ta en take two alltså. Vi får... vad tror ni? Vi behöver kurvarna framme. Ifall vi skär den... vi tar lite längre på. Här någonstans då. Okej, okay, vi tar en till så jag undviker att köra in. Jag måste köra in dem. Eller? Jag kanske går framme. Aj, det där tog. Nej, jag failade. Jag körde rätt in i den där stolpen där jag tog. Jag trodde det skulle komma att vänster nog, men jag gjorde inte det. Ni kommer inte flyga förbi honom, va? Eller? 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 Kom igen då! Nej, släpp förbi mig! Jo! Han släppte förbi mig! Han släppte förbi mig! Varför gjorde jag sådär för? Kolla tiden! Kolla tiden, det var såhär 100 delar! Vilken tur jag har! Det där är bara tur! Alltså jag skäms, jag förtjänar inte det här. Jag förtjänar inte det här, jag förtjänar inte Veyronen. Men vi fick den i alla fall, det är det som spelar roll. Jag körde sämst, jag misslyckades med allt. Men vi fick den, okej, okay. Vi får bara se över på det sättet. Perfekt, vi fick en Veyron. Det är, wow, det är verkligen en båt där bilen. Jag gillar den då, jag gillar dem, jag tycker mig coola. Jag gillar SS, jag tycker den är sjukt snygg med kolfiberdetaljerna med orangea. Eller kolfiberdetaljerna och orangea detaljerna. Men det skulle verkligen vara skulle se vad Bugatti har... Oh, hello, där gjorde du en sån här kurva. Det ska bli kul att se vad de har planerat sen, alltså. Att se deras nästa modell. Vad är det nya, eller vad är det Veyronen ligger på? Det är typ såhär 400... Det är 18, 418 som rekordet ligger på toppfart, va? Jag tror det är det. Det var riktigt jag tyckte att det skulle falla igår och slå det rekordet. För jag vet att problemet är väl att motorn kan köra på, men det är ju däcken. Alltså, de typ sprängs. Alltså, helt seriöst. Jag läste någonstans att det är däcken som inte pallar av trycket. De kan inte köra så snabbt, utan de sprängs och slits ner jättesnabbt, alltså, den hastigheten. Så att det är det som är problemet. Jag vet inte ifall... Jag tror... Jag vet inte. Går det att åtgärda det? Alltså, skulle man göra... sätta den på räls liksom. Det skulle ju funka. Då blir det dock ett tåg och får tävla en annan klass. Men ändå, det kanske är lösningen. Man ger om Bugatti Veyron till ett tåg. Varför inte liksom? Det är den enda lösningen jag ser. Ifall man inte lyckas utveckla ett däck som kan klara sådana hastigheter. Hur som, vi har i alla fall en bil kvar. Och sen är det finalen. Det är challenging. Coolt. Vi ska alltså finish in i topp 3 första racet. Det verkar vara lite offroad här, va? Ja, det är ett offroad, mycket offroad race. Vi kanske borde ta någon bättre bil för jobbet än en sån här random Veyron. Jag tror det kan vara bra att göra det så att vi inte kommer in dit med en Veyron. Oops, sorry. Vi får ta och byta över till någon annan bil nästa avsnitt. Hur kör Forza allt för avsnittet? Glöm att trycka på like-knappen om det. Så syns vi i nästa avsnitt av Forza Horizon 2.